mot Mushekwe. Här kommer Sam Jonsson. Det är mål! Tittar upp och skickar in bollen mot Sam Jonsson i mål!
främre delen av straffområdet. Och det är Stenman som får träff och så är det Djordjevic som inte får undan. Djordjevic misslyckas med att rensa och det är Djurgården som tar ledningen. Utnyttjar sin andra hörna i matchen. Sam Johnson är där. Som alltid där borta, vi pekar på tidigare och då har vi 2-0 när Sam Johnson sticker fram foten. Nu. This song.